God morgon. Klockan är 7:45. Eller, inte klättra där, snälla Belly. Här, men där. Helt ner. Vad är det kille som är här? Du är blyg. Nej, men du får inte klättra där. Det är svårt att klättra där. Mamma säger nej. Mamma har sagt nej så många gånger. Sova en stund. Kolla där boken. Grämta boken. God morgon. Klockan är 7:45. Elias har precis åkt till jobbet. Lite sen idag, det är måndag. Han kommer vara borta hela dagen. Han brukar spela bandy på måndagar. Så han kommer inte hem förrän typ 10-11 ikväll. Vilket gör att jag har Elion hela dagen, hela kvällen. Alltså med nattning och allt vad det innebär. Så jag tänker att jag ska få hänga med på en vanlig måndag. Bara. För det är oftast då jag har mest att göra. Vi brukar städa, vi brukar gå på promenader, laga mat. Vi får en leverans från Willys idag. Matleverans. Vi ska fixa lite middag och lite sådana här grejer. Så tänker jag att ni kan få hänga med på det. Nu ska ni få se vad mitt barn sysslar med. Han har fått någon liten fetisch för gardiner här borta. Jag vet inte, ser ni? Så det första jag brukar göra på veckodagar är att, eller nej. Det första jag brukar göra på måndagsmorgnar om ni hör mig. Det är att se över veckan, vad som händer idag. Måndag morgon, jag tar alltid fram min planer, bara för att se liksom vad som ska göras. Så här ser den ut, väldigt simpel. Och då ser jag ju tydligt här att idag får jag leverans av Willys. Matleverans. Och så har vi ett samarbete med Twist Shake imorgon. Och sen ska jag till mödravårdscentralen på onsdag. Undrar om Elias har koll på det, för då behöver han vara hemma med mig. Sen har jag ett städschema för dagarna. Så här, som jag har laminerat så fint. Ja. Så måndagen nu kommer vara där vi städar sovrummen, tvättar sängkläder. OSB. Det som kommer hända nu i första hand, det är att Elion kommer somna om. Vi har ätit frukost redan. Och då kommer jag sätta mig och äta en second breakfast och kolla på Paradise Hotel. Visst Elion? Och han kommer väl sova då förhoppningsvis kanske 1,5 timme. Så att jag åtminstone hinner slänga in en tvätt. Nej, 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 nej. Ska inte vikas några papper här. Så. Lägger vi bort mammas kläder. Så det är väl det som kommer ske. Men nu ska vi dansa till lite Cocomelon tror jag. Eller vad säger du Elion? Är det dags? Göra sig lite extra trött och sen sova. Tycker du? Alltså klockan är 9:30 nu och Elion sover fortfarande. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag sitter här och väntar. Såklart, precis när man säger att åh, han har sovit så länge, så himla skönt, jag vet inte vad jag ska hitta på nu, så vaknar han. Så bästa stunden är när han är precis nyvaken, när man bara kan gosa och han bara vill bara vara nära. Det brukar vara ungefär 10 minuter, så jag tog vara på de 10 minuterna nu. Nu är han nere på golvet och leker igen. Med sina bilar, han är så typisk grabb-grabb. Jag har försökt med dockor, jag har försökt med djur, vi försöker med gosedjur, Lego. Men det är bilar. Bilar i alla dess former. Så ja, jag ska ta hand om tvätten nu. Försöka stoppa in allting i tvättmaskinen, starta den. Så tänker jag... Det var 10. Städa sovrummet då, så är vi klara med det, så har vi hela eftermiddagen till att vara ute i fina vädret.
Alltså mitt största mission för idag, det är att dammsuga och våttorka under sängen. För att vi har liksom, den går så lågt ner till golvet. Nu ser ni inte ens det, men ser här. Den går så lågt ner till golvet, så det är jättesvårt att komma in med dammsugan. Men alltså att jag måste så här lyfta sängen och hålla på, det är lite jobbigt. Men vi har också fått tillbaka vårt Guitar Hero. Det ska jag lägga upp här så man kan dammsuga ordentligt och ha tvättkorgen på sin plats. Så här, jag fattar att det är rätt rörigt vad man gör, för jag måste alltid så här plocka lite här, plocka lite där, man gör det man hinner där innan man måste ta tag i Elion och sätta han ner eller flytta han från saker som är farligt eller whatever, han som klättrar som fan nu. Så att det blir lite så hattigt typ. Men nu verkar han vara liksom vara lite lugn, så jag ska försöka dammsuga åtminstone så får vi det ur vägen i alla fall. Det är långt kvar på den. 30 minuter. Står den av 29. Trevligt. Här kommer du med en bil utan hjul. Ska vi försöka hitta den andra delen till den här så du kan köra den normalt? Hä? Vad tycker du? Det är varmt. Här äter Elion idag. Jag äter mamebönor, majs, bröd med min hummus och lite köttbullar. Grejen är, jag är inte så jävla bra på att äta mat själv. Så jag har liksom bara köttbullar till mig själv. Men det får vara så, det är okej, shit. Alltså jag är så jävla trött idag. Ska du äta lite? Jag har ju sett tvn på det kanske därför. Jag är skittrött idag. Så här standard måndag typ. Det var väl mycket att göra i helgen. Så här, vi röjde mycket, Elion var borta, vi har varit utomhus. Vilket gör typ att jag är inte van att vara ut. Obviously. Jag är inte van med socialt umgänge, det har varit höst och vinter. Så ja. Vi ska äta lite här nu och sen så ska vi eventuellt gå på en liten promenad. Du mätt? So here's the aftermath. Det är inte lika kladdigt som det brukar vara. Vilket är väldigt, väldigt tacksamt. Oj. Barnet är nöjd. Jag är nöjd. Okej, det här kan ju någon som förstår få förklara för mig. Jag fick precis beställningen från Willys. Och hur de packar här då, va? Ska vi se. Det här känns ändå bra. Fair enough. Allt ligger här i. Här ligger det en melon. Största jag har sett dessutom. Här ligger det enbart babygröt. Alltså barngröt. Och här i ligger det enbart en klase banan. Alltså jag förstår liksom inte. Är det så här, de packar väl kanske avdelningsmässigt. Men jag menar, vad är det här, är ju fan typ 20 spänn extra bara för tre jävla påsar typ. Det är konstigt. Det är konstigt.
Mommy, ska du komma upp nu? Har du ätit färdigt? Ska vi leka? Du får svälja det äpplet först. Du är kladdig, du får inte röra nu heller. Ja, så nu har vi som sagt precis ätit färdigt och käkat lite äpple har vi gjort. Vi ska ta hand om matvarorna, vi ska ta hand om tvätten. Och sen ska vi gå på promenad. Sen ska vi gå på en liten promenad. Nu ringer det någon här. Vi måste svara. Vi hörs. Så då. Då har vi städat. Tror att vi är klara. Dammsuga. Nej. Damma möbler, dammsug, plocka undan kläder och våttorka. Och så ska vi sätta sängkläder idag. Check! Alltså det känns som att ni kommer säkert tro att vi har kollat på Bullybom på sådana bakliga morse. Grejen är att tvn står alltid på. Han tittar ibland när hans favoritlåta kommer typ. Typ övriga lamm. Tittar han och sjunger med. Diskmaskinen är klar. Tvättmaskinen är snart färdig. Ja, då sitter vi här igen då. Vi har lekt, vi har bäddat sängarna. Vi har varit ute med soporna. Vi har varit lite en stund i parken. Klockan är 26. Elion brukar sova mellan 6 och 7. Han fick sova ganska länge förut och jag med. Så jag tror att han kommer kanske vara vaken till 7, men han ser fruktansvärt trött ut. Så att det är lite så 50-50. Så nu sitter vi och äter gröt. Jag tänker att han ska få smaka keso för första gången. Och sen så ska vi bada eller duscha. Vi får se lite hur trött han är. Oftast så brukar vi bli mer trötta när vi badar. Men är man redan väldigt trött när man ska bada, då är det svårt att bada. Då sitter vi inte still och det är gnälligt och det blir ingen rolig stund liksom. Och för mig är det viktigt att när man badar, då har man kul. Det är roligt att bada. Det ska inte vara någonting jobbigt liksom. Wow, helt portion gröt. Sådär bara. Någon var nog hungrig. Vad säger du, Elion? Kolla, kommer det keso här nu då? Det här är någonting nytt. Tyckte du om? Ska vi hälla upp lite keso? Ah, ja. När jag har fått han i säng så återkommer jag. Hejdå så länge. Klockan är 8. Och nu sover han. Så vi har hållit på att stri i 1,5 timme. Han ställer sig upp. Han lägger sig ner. Han ställer sig upp. Kastar nappen åt helskotta. Så nu behöver mamma ett snack. Känner jag. Så jag tänkte att jag skulle göra äpple med kanel och lite vaniljglass. Det blir gött. Absolut bästa om man ska göra det här, det är att göra äpplena i en airfryer. Det går fortare och det blir typ lite krispigare typ. Fantastiskt gott i alla fall. Det kommer smaka som alltså typ äppelpaj fast utan deg och utan bröd. Så det här ska jag äta alldeles strax och avnjuta förhoppningsvis ensam. Och sen ska jag faktiskt bara gå och lägga mig, för jag vet att Elion vaknar klockan 6 imorgon, så då är det skönt för mig att vara pigg. Plus att jag ser att batteriet håller på att dö, så det blir perfekt att avsluta här. Tack för att du har hängt med mig idag. Jag hoppas att du har det bra och att veckan blir fantastisk. Puss och kram.